1335 i 1B, 1344 1A. Beräkna och svara i enklaste form, så vi har A. Nu kommer det väldigt, väldigt störande ljud igen. Nej, det är 5. Nu har jag redan borta 2 femtedelar, addera med en femtedel. Vi adderar bara täljarna, så vi har 3 femtedelar. Jag fick också svart till mig. Vi fortsätter med svart då. B är 5 niondelar. Sätter här med 2 niondelar. Så har vi, vi sätter bara täljarna. Så har vi 3 niondelar. Och vi kan förkorta den genom att dividera båda täljaren och nämnaren med 3. Så får vi en tredjedel. Vi tittar på C. Ser C. 3 tolftedelar adderar med 1 tolftedel. Så har vi 4 tolftedelar. Om vi förkortar det med 4, både täljaren och nämnaren, då har vi 1 tredjedel.